When my colleague is about to push the publish button, it's one of the most intense moments of my life. It was just impossible for me to picture their reaction, but my guess and my fear was silence. Jag vaknar tidigt av att jag får ett sms om att jag måste läsa DN. Det här är mitt i MeToo-tider här i Sverige. Många kända människor bevakas och avslöjas. Men det här är ett avslöjande som sticker ut. Han sa inte många ord innan han ganska hårt tryckte upp handen mellan mina ben och gjorde en pussy grab. Jag kunde inte röra mig och var så jävla rädd. Jag visste inte om jag skulle komma därifrån. Sakta men säkert så normaliserade saker, som att en avsugning slutade med att jag spydde. Han våldtog mig där. Jag fick panikångest. Många har hört vad vi kallas. Flickorna på klubben. I reacted with a shock. The acts that they were mentioning were violent and horrifying. When I saw the story, I of course asked my Swedish friends, who is it? Who is this person? And they all knew who it was. Kulturprofilen som man skriver om är Jean-Claude Arnault. Ja, det fanns inget tvivel om den saken. Och det visste ju alla i kulturvärlden. Det här har vi haft framför ögonen hela tiden. Det här har pågått rakt under våra långa näsor. För min del var det mer ett konstaterande av att jaha, det var nu det liksom, det är nu det briserar. Nu börjar det. En kulturprofil med nära band till Svenska Akademin anklagas nu för sexuella trakasserier. En kulturprofil som står Akademin nära som en sexualförbrytare. Den akademi som utser Nobelpristagare i litteratur och som varje år delar ut stipendier för miljoner. Flera av de kvinnor som nu anklagar kulturprofilen säger att de inte vågat anmäla profilen eftersom han har så starka kopplingar till Svenska Akademin. Well, when I first read the Dagens Nyheter stories, it was obvious that something was going on. It was obvious that Arnault, whatever his name was an energetic sexual predator. I took it very seriously. So it's a very reputable newspaper, and some of the women, of course, for understandable reasons, chose to be anonymous. But there were authors like Elise Carlsson and Gabrielle Håkansson coming forward and putting their name and their faces to the allegation, and I found it very convincing and very credible. When I saw the story, I didn't see the whole scale of it. And I saw this Jean-Claude Arnault as a smaller fish in the beginning. But then suddenly I could see the connection to the Swedish Academy. At that time, it changed. It was a bigger story. Nu har någon skjutit in en brandfackla i princip kulturvärldens version av Kungliga slottet. Vad kommer hända? So we started to call members of the Swedish Academy. The one that we really wanted to reach, of course, was Sara Danius, who was at this moment the permanent secretary of the Swedish Academy. And she reacted very forcefully to this article. She wanted to deal with this in a serious way. This was important because the Swedish Academy they have a history of treating criticism with very very hostile attitude. But Danius this night obviously had decided to change that tradition. Jag läste DN-artikeln med ett nyktert öga. 18 kvinnor menade sig ha blivit utsatta för sexuella övergrepp av den så kallade kulturprofilen. En man som är gift med en ledamot av Svenska Akademin, Katarina Frostenson. De 18 kvinnorna berättade om övergreppen den ena efter den andra, alla i konkret detalj. Ett par av dem menade sig ha blivit våldtagna. Jag fylldes av avsmak, rent av äckel. Det talades om hot, rädsla och våld.
Jag minns att första gången jag läste artikeln så... Alltså det var så... Det var som en chock. Det finns andra som har upplevt samma sak. Beteendemönstret var så, alltså i princip identiskt till min egen upplevelse, hur han hade betett sig mot mig. Och jag kräktes faktiskt efter jag hade läst alla vittnesmål. Jag har ju varit tyst om det här i över 20 år när artikeln kommer. Hjärtat bara slog och slog och slog och slog. Och säkert i 3 veckor framöver. Alltså, minst mådde jag bara väldigt, väldigt illa. Jag kunde inte liksom, få i mig någonting. Jag kunde inte äta liksom. Alltså hans närvaro i mitt liv blev extremt påtaglig. Jag hade inte börjat arbeta med mina kopplingar till de här minnena eller traumorna än.